rättegång. Det kommer ju gå på Sundsvalls tingsrätt. Sveriges rättsväsende är indelat i olika domstolar. Framförallt då när det gäller civila mål och även också såna här brottmål, så är det tingsrätt, hovrätt och högsta domstol. Man kan ha alltid rätt att överklaga en dom, men det är inte säkert att den tas upp av hovrätten. Hovrätten är nästa instans, att alla mål kommer först till tingsrätten. Nej, den här spelas in. Ja, men då får du prova stödord där då. För allt står i den här filen också. Jag kommer visa det i checklistan. Så att om ni lyssnar och hänger med så blir det bra. En rättegång. Tingsrätt, hovrätt, högsta domstol. Först och främst kommer det till tingsrätt. Alla brott och även civila tvister. Och den här filen går också igenom en checklista hur en rättegång startar, fortskrider och avslutas. Och det är Brottsoffermyndigheten som har gjort det här till hjälp för alla brottsoffer, så att man kan känna trygghet när man kommer till en rättegång, antingen som vittne eller som åtalad eller part i målet på något sätt. Och jag ser, vägen till rättegång, vad är en rättegång? Skadestånd, stöd och hjälp under rättegången. Vad ska sitta under rättegången? Hur går den till? Rättegång avslutas, dom, om det meddelas direkt eller vid ett senare tillfälle. Vi får se vad som händer på tisdag, om de kommer få dom direkt eller vid ett senare tillfälle. Och vad domen blir. Och vad den borde bli enligt lagen. För ibland kan man få förmildrande omständigheter. Vi pratade om förra gången att man borde ha fått en dom, men man väger in en massa faktorer som gör att man får en snällare dom än vad man borde ha fått. Det har jag varit med om på rättegång, att någon som har varit råkat ut för grov rattfylla, det ska vara fängelse. Men vissa kan få förmildrande omständigheter om de ändå inte körde så vårdslöst, om de går med på säker alkoholhanteringskurs, fotboja och villkorlig dom, skadestånd, samhällstjänst och att de har alkoholås på bilen. Alkoholåsen nu för tiden kommer ju bli personliga också. Så att du känner igen vem som har alkoholåser. Så att det inte är någon som kan blåsa åt dem när man kommer in i bilen. Det här är ju väldigt bra. De här två är väldigt bra rättegångar för er. För att grov rattfylleri, ni alla tar eller vill ta körkort, kommer ta körkort förhoppningsvis. Narkotika, det är ju också någonting som har ökat i samhället. Och vad kan man få för påföljder? Vad har det för konsekvenser med narkotika? Så här då, det här är viktiga begrepp. Målsägande vid rättegången är brottsoffret. Så det heter målsägande. Och det är den roll man har då om man är brottsoffret, som du kommer att se. Eller målsägande kan även vara åklagaren, alltså staten eller kommunen. Så i det här de fallen ni har, så är det ju liksom stat och kommun som är målsägande, så att säga. För nu handlar det om narkotikabrott och grov rattfylleri. Hade det varit misshandel, så är det ju någon som är part i målet. Då är man målsägande. Och det som det låter, man äger målet. Och en tilltalad, det är någon som är åtalad för någonting då. När det är en tvist, då heter det kärande och svarande. För då har man inte sagt att någon är skyldig, eller det är inget brottsmål om man bara är oense om någonting. Då är det kärande och svarande. Men nu är det målsägande och tilltalad. Och för att kunna veta då att man ska till en huvudförhandling. Det är en rättegång heter huvudförhandling. Då får man en kallelse. Och kallelsen kommer att titta på senare för att komma dit om man är tilltalad då. Men även också målsägande får en kallelse. Vilka kommer till rättegången då? Tingsrätten sammanträder huvudförhandling, så kommer domarna dit. Det brukar fyra stycken domare. Det beror på hur många domare det är i ett mål och vilken tingsrätt det är. Om målet är svårare, då är det fler domare.
Om målet är enklare så är det färre domare, ibland bara en med notarie. Och domarna har nämndemän som hjälper domarna. Det är sådana som är typ som en svensk form av jury. Det är människor som får ett uppdrag att vara rådgivande. Men inte så att man beslutar om en påföljd, utan man är rådgivande som nämndeman. Man hjälper domaren att fatta beslut om omständigheter. Så nämndemän har liksom en passiv en roll, men de är rådgivande där. Och nämndemän, de ska inte, nu står det här att det är domare som inte har juridikutbildning. Nämndemännen ska oftast vara sådana människor som inte har juridikutbildning. Som ska motsvara människors synpunkter i samhället. Alltså typ, det ska motsvara samhällets alla klasser och grupper så att man kan få en rättvisande rättegång. Ungefär som jurysystem i USA. Så det är i alla fall ambitionen. Men när det är svårare mål så kan en domare också vara nämndeman på det sättet då. Man delar upp det så. Och ett enklare mål, då behövs bara en domare och då måste det vara juristdomare. Och den tilltalade är den som misstänks för brottet. Det heter ju den tilltalade. Och då har man en försvarare som är då en advokat. Man kan också försvara sig själv. Man kan säga att jag vill försvara mig själv i rättegången. Man avsäger sig sin rätt till en försvarare. Alla i samhället har rätt att ha en försvarare. Man kan också betala för någon man tycker är bättre då än den offentliga. Sen kallas det in vittnen. Om det är ett brottsmål. Vittnen kallas in under tiden förhandlingen går. Så de sitter inte med under hela rättegången. Och det är av naturliga skäl för att ifall du sitter med så kan det bli att du minns fel eller du blir förvanskad. Så det kan vara flera vittnen och de är oberoende av varandra och kallas då in. Och ibland kan man hålla förhör med sakkunniga personer. Alltså de som ska veta någonting mer och inte bara vittnen. Sådana som har en viss utbildning. Och rättegångar är oftast offentliga. Det innebär att vi kan gå och titta på rättegången nu. Om den som ska förhöras är under 15 år ska tingsrätten besluta om stängda dörrar. Så då är det känsligt då. När det är de som är 15 år och yngre. Är det alltid stängda dörrar då? Ja, det beror på vad det är för mål. Förstår du att den som ska förhöras är under 15 år ska tingsrätten besluta om stängda dörrar. Men de kan välja att inte göra det också. Alltså om det är den, alltså som är skyldig. Om det är under 15 så brukar man ha stängda dörrar. Men om den som har gjort det, eller den som vittnar. Om den som har gjort det, men den som vittnar kan liksom besluta om man vågar att vittna i en offentlig rättegång. Mm. Men det är inte så att man behöver, utan man tar hänsyn direkt från fall till fall. För det är så juridiken, lika bra ni lär er med en gång att lagboken har tillkommit under många år. Hur man gör saker, praxis har tillkommit också under många år. Finns det alltid undantag som bekräftar regeln? Alltså alla regler har undantag. Det beror på vad det är för typ av händelse. Ska vi komma till det viktiga. Skadestånd kan man få. Hela den här filen kommer ni kunna ha sen. Ni ska plugga på vissa essentiella, vissa viktiga delar i den här filen. Men ni kommer ha den. Man kan få skadestånd som målsägande då. Åklagaren, alltså den som ska hjälpa målsägande, ska alltid innan rättegången bestämma skadeståndsanspråk. Nu kommer inte ni vara på en sån typ av rättegång, alltså misshandel, utan ni kommer vara på någonting som berör oss allihopa. Så att vi är liksom part i målet nu via stat och kommun. Stöd och hjälp under rättegången, det kan vara om man behöver tolk eller på andra sätt kan man få stödpersonen under rättegången. Notarien, anteckningar och allt som stenograf under rättegången. Jag kommer att gå igenom de viktiga delarna nu bara, inte hela pdf-filen. Så här ser det ut när man sitter i en rättegång. Vi kommer att sitta här vid. Det ser faktiskt nästan exakt ut så här. Den tilltalade sitter på ena sidan.
alltså den som ska svara för sig då. Målsägande och åklagaren sitter på andra sidan. Och vittne sitter i mitten. Är det någon som har vittna här inom någonting? Yes. Vågar du berätta eller? Du behöver inte. Misshandel. Okej. Okay. Den här skolan eller annan skola? Nej, min förra skola. Okej. Okay. Mm. Hur kändes det att sitta här i mitten? Det var skithemskt. Visst är det det? Ja. Mm. Då var ju du på ett brottmål. Jag har varit vittne när det gäller tvist, ja. Alltså där det har varit frågan om livförsäkring. Behöver inte gå in på vad det är exakt. Då satt jag också vittne här och skulle vittna om olika förhållanden då. Som hade betydelse om vem som skulle få livförsäkring eller inte. Det är en väldigt pressande och skrämd situation. Så att man känner som att alla tittar ut en så här. Ja. Och så får man svära vittneseden. Alltså att man säger efter mig och så vidare. Vi ska titta på den. Och man får ju sitta utanför och så kallas man in. Så det är också en liten press där. Och då säger de så här. När målet ropas upp kommer jag höra. Tingsrätten håller huvudförhandling i mål B. Mellan bla bla bla. Vittnen kallas till tingssal och vad det är för någonting. När du kommer in i rättssalen som vittne då, ska du gå direkt fram till en plats du ska sitta. Och du får ju inte vittna om du har jäv. Vad är det för någonting, tror jag? Om du är jävig. Det här är jätteviktigt juridiskt begrepp som ni bör kunna. Jäv. Inte en jäv utan jäv. J-Ä-V. Det är när man kan riskera att vara partisk. När kan det vara så då? Om vi tänker det målet du var på. Nu behöver du inte berätta någonting om du inte vill. Men vill du så får du gärna göra det. I och med att du har varit på nätgång. Hur är man när man är partisk då? Ja. Och när kan det vara så till exempel? Ja, familjemedlem, eller hur? I en misshandel eller inte visst och så. Deras vittnesmål kanske inte är giltiga fullt ut. Då tar man hänsyn till om det föreligger jäv. Om man inte säger sanningen. Vad heter om man ljuger i rättegången då? Meningen. Vi människor har ju inte den som ljuger ibland och ganska ofta. Och vad händer om man ljuger under rättegång? Vad kan man riskera då? Ja, det är ett brott. Mened är ett brott. Man kan riskera fängelsestraff av mened. Så det är väldigt hårda straff på mened. Eftersom det, om vi inte har trovärdiga vittnen, då är det svårt att ha bra rättegångar. Eller hur? Så därför har man höga straff så att du inte vågar ljuga. För skulle du bli påkommen så kan du då få fängelsestraff. Rättegången börjar då. Jag ska bläddra till den viktiga sidan nu. Som är det bästa med den här filen. Här. Dom kan ju antingen meddelas direkt eller vid senare tillfälle. Det beror på om de måste konsultera så domaren och nämndemännen. För då kanske de måste gå igenom hela materialet. Ibland brukar det vara ganska solklara rättegångar om vem som är skyldig och vad påföljden är. Och då gör man det på plats. Säger på en gång utifrån praxis. Det här vill jag att ni ska kolla på idag då. Jag ska gå igenom det. Det finns en checklista vad som händer i tur och ordning här. I en rättegång. Det går alltid till på samma sätt. Eller det ska göra det. Om det inte gör det. Då är det inte riktigt korrekt som det ska vara. Det är så här alla tingsrätter ska gå till. För att säkerställa att oavsett om jag är i tingsrätten i Malmö. Eller i Sundsvall. Eller Borås. Eller Stockholm. Så ska jag ha samma rättvisa behandling. Och den ska vara under. Alltså den ska vara offentlig. Alla ska kunna se. Och målet ropas först upp. Ordförande har kontrollerat alla där. Vittna får gå ut och vänta för att de inte ska bli partiska. Ordförande frågar alltid domaren om det föreligger något hinder för huvudförhandlingen. Mellan parterna som sitter där. Då kan de säga, ja men mitt vittne har inte kommit. Eller jag känner mig väldigt sjuk just nu. Eller, ja men det kan vara vad som helst va.
Finns det inga hinder, då får åklagaren läsa upp en stämningsansökan. En stämningsansökan, det är när man skriver, man stämmer någon till tinget. Då säger man att nu anklagar jag dig eller er för det här brottet. Och jag har skickat det till Sundsvalls tingsrätt, som i sin tur skickar ut att någon har stämt den till tinget. Så ifall jag tycker att någon har begått brott mot mig, då skickar jag en stämningsansökan till Sundsvalls tingsrätt. Som sen skickar, om de tycker av Sundsvalls tingsrätt att det här är någonting att gå vidare på, alltså att man har någon bevisning eller så vidare, då skickar de ut till den som är så kallad tilltalad och kan vara skyldig. Och då får man en tid då man ska komma till tinget. Så den läses upp i den. Sen yrkar man på om man vill ha skadestånd eller inte. Man har blivit misshandlad och så vidare. Sen det första man gör naturligtvis i rättegång, ordföranden, domaren då, huvuddomaren, frågar om den tilltalade erkänner eller förnekar brottet. Så i det här fallet nu då med narkotika och grov rattfylla. Erkänner du att du körde grovt rattfull under det här datumet, under de här villkoren och sådana saker? Ja eller nej? Eller erkänner du att du sålde narkotika eller hade narkotika på dig? Eller köpte narkotika? Det finns ju olika straffskalor beroende på hur du handskas med narkotika. Och sen frågar man om man erkänner då, om man går med på att betala skadeståndet. Sen börjar åklagaren med att göra sin sakframställan. Och då börjar man på att berätta allting. Alltså vad det är som har hänt och vad man har fått från sin målsägande och så vidare. När det är klart, då förhör åklagaren sin egen målsägande. Så först så lägger man fram sin sak, vad det är man har. Sen så förhör man sin egen klient. Sen förhör man den tilltalade. Och båda de här förhörerna får ju både åklagaren och försvararen förhöra den målsägande först. Sen får både åklagaren och försvarande förhöra den tilltalade. Så den som misstänks ha gjort brottet. Och alla kan ställa frågor på slutet också där under de här två förhören. Nämndemän, domare och så vidare. När det är klart, när man har förhört båda parterna, det är då man kallar in vittnena. Och då är det oftast åklagaren som inleder precis, för det är åklagaren som för sin sak. Sen så fortsätter försvararen, för försvararen ska ju försvara mot anklagelse. Sen då är det ju då de övriga ledamöterna som kommer in. Under de här två målen ni kommer ha så kommer det ju inte vara två parter, utan då kommer det vara stat och kommun då som företräds av åklagaren. Som kanske sitter själv tillsammans med någon sakkunnig, någon polis eller någonting. Som anklagar då den tilltalade för någonting. Och sakkunniga personer kan vara efter vittnen, som läkare till exempel. Blodkontroll, narkotika och rattfylla. Eller typ expert på andningsapparaten, polis. När det är klart, då har man förhört alla människor. Då kommer man in på personalia. Alltså om det finns personliga förhållanden som kan ge en mildrande dom på något sätt. Om man då är skyldig. Eller om vad man ska dömas till. Om det ska vara rättspsyk, fängelse, böter, vad än det. Och då så frågar man den tilltalade om det finns någonting som gör att man gjorde det här. Och då under rattfyllan kan det vara så att jag hörde en gång i rättegång så var så här. Jag brukar aldrig köra hodnykter. Jag trodde att alkoholen hade gått ur blodet. Jag har aldrig varit straffad i hela mitt liv. Och jag var stressad då och var tvungen i en krissituation att ta min bil och åka dit och så vidare. Va? Då är det beroende på hur rättegången ställer sig till de här personliga förhållanden. Det kan ju faktiskt vara så att man sitter... Det kan vara någon som är alkoholiserad i hemmet och så ska frun föda barn eller sambon och så måste man köra till ambulans, alltså köra till sjukhuset även fast man är grovt rattfull, så blir man tagen då. Det är en form av personalia. Det är ju en hemsk situation att det ska behöva vara så om det händer faktiskt. Eller att man är psykiskt sjuk, tillfälligt psykiskt sjuk, man drabbades av någonting. Det är också personalia. Sen då på slutet.
Då gör åklagaren sin sammanfattning. Det kallas för en slutplädering. Man sammanfattar rättegången och vad man har tyckt. Målsägande beträdet eller målsägande får yttra sig. Om man tycker att det har gått rätt till den som äger målet. Försvararen också gör sin slutvärdering sen. Sammanfattar målet. Ordförande frågar om den tilltalade har något att tillägga eller försvara sig själv. Och sen så avslutas ju då förhandlingen. Dom meddelas då och då. Så här rättegång till. Och den här finns ju som PDF, ja. Hur lång tid brukar en ta? En halvtimme. Det kan, men det är olika. De vi ska gå på ta en halvtimme med ganska enkla mål. Det kan vara, jag skulle tippa på att det är någon som blev tagen på bar gärning när de sålde narkotika eller köpte. Och så finns det vittnen på det. Då är det solklart och så får man sitt straff. Men när det är som den här sprithärvan som har varit i Sundsvall. Har ni hört talas om det? Det var ju så att, och det är ungefär som en Sopranos-film. Om ni har sett den serien. Det var ju så att Bolagsverkets höga ledamöter, eller folk från körskolor, Fones begravningsbyrå och så vidare. 120 individer var inblandade i att smuggla och sälja sprit. Så då gömde de massa sprit i kister på Fones. Man hade en hel apparat för sådana saker. En sån rättegång, det pågår ju under flera månader det. Alltså då måste man nysta varenda persons inblandning i någonting då. Så det kan vara flera hyllmeter med material att gå igenom. Varenda persons skuld och inte då. Men sådana är lite mer öppna? Ja, ibland. Mm. Men ibland inte. Så att det beror på vilket skede det är av rättegången. Och var någonstans den behandlas så att säga. Men det är också en sån här viktig rättegång att det ska vara öppen för allmänheten. Nu tror jag att man har blivit klar med det, men jag kan kolla det. Ja. Alltså om vi säger att jag är bärgad på en hos där. Ja. Ja, jajamän. Ja. Men jag har ju, men när det gäller skolklass, det är ju så här. Jag skulle ju kunna, om jag vill, gå med er och bara att storma in på rättegången. Men då kanske inte alla får plats och det är kanske en annan skolklass där och sådana saker. Va? Men det är fullt möjligt. Det är vår rätt. Enligt offentlighetsprincipen så får vi alla gå på rättegång när vi vill, hur som helst, och gå och titta. Men för att det ska funka i praktiken, så måste man anmäla sig förhand. Annars så går det inte. Varför är det så? Ja. Måste målsägaren vara på plats? Alltså det kan den bara ha en representant och inte riktigt. Alltså den väljer att kanske vill vara med i rättegången eller för att ibland kan det vara så, ja. Men oftast så måste man vara på plats. Det beror också på vilket brott det är och hur känsligt det är. Det där avgör, det är därför man frågar till en början om det föreligger något hinder. Det är domarna som avgör om målsägarna måste vara på plats eller inte. För att det är målsägarens vilja som ska framgå av målsägarbeträdande, alltså, och åklagaren. Så det är alltså den som äger målet och viljan. Om viljan kan framgå utan att man är där, ja, då kan det vara alltså tillåtet. Det måste ju komma dit ändå. Säga, nej, men du kan säga innan. Det kan ju vara gjort så att det är någon som är i vittnesskyddsprogram och så vidare. Man är i vittnesskyddsprogram och man vill inte vara där, för då riskerar man att bli tagen sen senare under dagen. Alltså man till exempel maffian eller har gjort någonting mot den. Och man vill ha en rättegång, men man klarar inte att vara där själv för att man kan riskera att bli plockad efter då. Så det där beror också på. Så jag ska visa olika fall sen och sånt.